I dagens lokaltidningar ställs frågor till olika partier om hur de ser på personalbristen i vården. Tyvärr har inte RS fått chans att svara på frågorna i tidningarna, så därför tänkte vi göra det på det här sättet istället. Det viktigaste när det gäller personalbristen är att ställa sig frågan, varför har den uppstått egentligen? För om man inte vet vad som är problemet är det svårt att besluta om någon åtgärd som kan lösa problemet. Vi i RS ser tydligt att åratal av nedskärningar, försämrade arbetsvillkor, omorganisationer ovanför huvudet på personalen och överhuvudtaget inte någon chans att påverka sitt arbete har gjort att personalen har flytt vården och många inte heller vill utbilda sig inom vårdsektorn. Så att det enda som verkligen kan vända den här utvecklingen är ju en rejäl satsning på förbättrade arbetsvillkor och höjda löner. Det är ju någonting som i och för sig många partier säger i den här svaren att de vill göra, men de har inget svar på hur det ska gå till. För faktum är ju att den här situationen som har uppstått, det beror ju på att vården har dränerats på resurser under lång tid, samtidigt som behoven har ökat när befolkningen blir äldre och har mer vårdbehov helt enkelt. Så att för att kunna ändra på det här så behövs det rejäla satsningar på arbetsmiljön. Till exempel införa 6 timmars arbetsdag med full lön skulle vara någonting som skulle locka väldigt många människor att börja jobba i vården. För att även om lönerna måste upp, speciellt för undersköterskor och sjuksköterskor, så hjälper det inte om man har ett jobb som gör att det är så tungt att man blir sjuk helt enkelt. Så att frågan är, hur ska det här gå till då? Jo, framförallt så för att tillskjuta resurser så kan man inte låta vården dräneras på privatiseringar och att privata företag tar över vården och tjänar miljarder kronor på våra skattepengar som skulle kunna gå till fler anställda och till högre löner. Det andra som måste göras det är att sluta marknadsanpassa vården. Idag så ägnas mycket energi åt att mäta och dokumentera på olika sätt och tyvärr är det sällan patienten som är i fokus utan det är produktion och för att kunna mäta i förhållande till privata företag. Det här är liksom enormt slöseri med resurser. Och det tredje är ju att vården behöver massiva tillskott av pengar helt enkelt. Det är helt ohållbart att vi har ett system i Sverige, en ekonomi, där 4 stora banker tjänar i år över 100 miljarder kronor. Alltså det är mer än 10 000 kronor per invånare i hela Sverige. De här pengarna, bara en liten bråkdel av de här resurserna skulle kunna lösa många av de resursproblem som finns inom vården. Men inget av partierna som har fått svara på frågorna i dagens tidning tar upp om det här. Utan de vill fortsätta den här extremt orättvisa fördelningen av resurser. För väldigt lite pengar i samhället går till välfärd och löner och väldigt mycket går till storföretag och de allra rikaste. Och ska vi ändra på det här så kommer det behövas kamp. Det behövs kamp och organisering både från personalen i vården, från anhöriga och i den mån patienter kan driva ett vårduppror helt enkelt över hela landet för ökade resurser och mot den här marknadsanpassningen och styrningen uppifrån som inte är i patienternas behov. Så att om man vill stödja en sån här utveckling, som bygget av en sån här rörelse och tror att det behövs en sån här organisering och kamp, då ska man rösta på Rättvisepartiet Socialisterna. Både i kommunvalet i Luleå och i regionvalet för Norrbotten. Så tänk på det och rösta på RS den 9 september.